22.02, förmåte 2B, matte 2B, CVUX, omatte 2C. 22.02, omatte 2A, istället 23.02. Vi ska läsa ekvationerna där. De flesta är enkla. Alla är enkla ekvationer om man säger så. Kan börja med 16. A menar jag, x upphöjt till 2. Eller kan man 16. Där vi rutan ur till båda. Så får vi, de tar varandra. Så har vi x sub 1. Det är viktigt. Det är 4. Och x sub 2. Är lika med negativ 4. B. Har vi 2x upphöjt till 2. Är lika med 72. Där vi har 2 där som vi blir av med. Så dividerar vi hela med 2. Så har vi x upphöjt till 2. Är lika med. Det var skvara 72 där, inte 76. 72. Då blir det 1. Nej. 3. 36. Och kanske därför jag har skrivit 3. 6 där. Och sen tar vi rutan ur. Rutan ur. Så har vi x. Är lika, x av 1. Är lika med. 6. X av 2 är lika med negativ 6. De flesta skriver positiv negativ på en gång. Men vi gör så här så att det blir lättare för er att följa med. C. Jag tar en annan penna där. C. 5x upphöjt till 2 är lika med 35. Femman vill bli av med, så de försvinner, så x upphöjt till 2 är lika med 7. Så tar man rutan ur av det, rutan ur av det. De tar varandra, så har vi x av 1 är lika med rutan ur 7. Och x av 2 är lika med rutan ur, negativ rutan ur 7. D, kanske tar jag den. D, hoppas jag att jag klarar här någonstans. X av 2 plus 81 är lika med 0. Så har vi 81 som vi vill bli av där på vänster led. Så minus 81. Minus 81. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med negativ 81. När man tar, jag såg i min genomgångar att vi kan inte få negativ under andra grad, under rutan ur tecken när det är andra grads ekvation. Så om ni tar rutan ur av den här så får ni A eller error. Så A rejäla skriver jag här. Lösningar. Så. So.